Klockan är 8:30. Jag står på en rastplats någonstans typ 7 mil från Jönköping med den här killen, tja. David. Tja. Och jävla vad snygg du är. Hur jävla snygg får man vara så här tidigt imorgon? Jag filmar David, han har en ny klipp. Visst när man ser Sebastian, visst tänker man engelsk gentleman. Ja, man tänker säg så här bara, my name is Bond. Nej, kommer aldrig säga det. Vad dricker du helst? Vodka martini. Men vad, är det något speciellt med den? Ja, den ska vara skakad, inte rörd, det är viktigt. Vi är på väg mot Karlshamn. Vi kommer dra söderut med andra ord. Och det är kallt och jävligt. Jag tror att David fryser. Eller så lyssnar du på freestyle och har en låt på. Nej, det är kallt. Det är kallt. Jävligt kallt. Vad heter din chef? Min chef? Ja. Just nu? Ja, vad heter din chef? Jag är min egna chef. Vad heter din sekreterare? Ja, du menar så? Det börjar på M, tror jag. Alltså chefen. Båda sekreteraren och chefen. Vad åker du för bil? Det är olika, men Aston Martin är favorit. Det är det, va? Ja, det brukar jag. Det här är resan som aldrig tar slut. Pitstopp nu, lunch i Ljungby. Jag bara tackar, ja. Det är bara 15 mil kvar till Karlshamn. I snöblask och jävelskap. Jag är glad. Vi började strax efter 6. 14.42 och vi är äntligen framme. Karlshamn. Titta så vackert. Det är bara massa fabriksbyggnader, i alla fall på andra sidan vattnet. Mycket mer än så har jag inte sett än. Vi åkte genom Gränna för 5 timmar sedan. Då var det oerhört viktigt att vi åkte in och köpte polkagrisar. David, ja. Är med här? Ja, det var oerhört viktigt att vi åkte in. Att vi tog en avstickare till Gränna och köpte polkagrisar. Ni har inte rört de här polkagrisarna på 5 timmar. Men det är nu. Hur viktigt var det egentligen att vi köpte polkagrisar? Har du sett Vanilla Sky? Nej. Nej. Pleasure delaying kallas det. Pleasure delaying. Exakt som David sa. Strax efter 15, där ska det bli väldigt roligt och spännande att se om vi kan göra någonting av den här idén som ni som kollar på det här kommer att få se så småningom. Det lovar jag. På ett eller annat ställe. Så här gick de klädda utvandrarna. Jag vet ni. När det var nya de skulle göra så fina så gick de klädda så. Så de handlade sina grejer på Karl Oskar och Kristina i Karlshamn. Hur går det för oss? Jag tycker att det går bra. Ja? Det går bra för Mr. Alsing. 2 av 2. Ja, jag vet. Går det bra för oss? Tycker jag. Ja? Man kan säga om Karlshamn, otroligt trevliga, gästvänliga människor är faktiskt hela bunten här. Alla har varit superhärliga. Men det kan ändras, vi har inte åkt härifrån här. Men det vi egentligen ska göra här, det kommer imorgon. Det vet tusan om ni får se i vloggen, kanske så småningom. Men vi är här och spelar in lite piloter som det kallas, provprogram på idéer för kanske tv, kanske Dplay, kanske vloggen. Jag återkommer i det ärendet. Där, i den fabriken på andra sidan, där var vi och kontrolldrack öl. Där ligger nämligen Brygghus 19. Men det var också där de tillverkade Karlshamns margarin. Om ni kommer ihåg reklamen, va? Gott. Gott, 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 gott. Där gjorde de det. Sen såldes företaget till Finland och sen lades tillverkningen i Karlshamn ner tyvärr. Ja, det regnar också när vloggen är ute och reser, men det har vi kommit att älska. Karlshamn är alltså en otroligt fin stad. Samma utsikt, 7 timmar senare. Alltså man ser havet där ute. Man fattar ju att det här under sommaren är väldigt, väldigt fint. Okej, hotellfrukost. 2 löskokta ägg, lite kaviar. Och en minijultallrik. Ja. Det är att jag lät mig inspireras av din... Och en till minijultallrik. Och lite pankisar. Man äter ju aldrig så jävla skev frukost när man är på hotell. Det här skulle ju aldrig hända hemma. Det är nyttigt bröd. Det har aldrig funnits. Aldrig funnits. Man vill ju ha lite kultur också när man är ute och reser. Och nu var vi i Karlshamn. Och här har de en pest- och kolera-kyrkogård. Det låter ju jävla märkligt. Och det är det också. 1710-1711 någonting så kom det en båt in
till Karlshamns hamn. Man kunde inte se någon liv på båten, så de boxerade in den. Alla ombord var döda. Märkligt. Så tänkte de inte mer på det förrän ett halvår senare, när halva Karlshamns befolkning fick pesten och dog. Och de ligger alltså begravda här under mig. Sen drabbades de också vid tre tillfällen, tror jag, av kolera i den här staden. Som de för övrigt försökte röka ut genom att ha eldar överallt. Ja, kort historielektion, det funkar naturligtvis inte. Sen var David, deras aktivitet igår var att vi skulle åka in till Gränna och köra lite folkagrisar. Min kanske inte lika glad och sockrig, men ändå en aktivitet. Du som har en jävla är av kulturman över dig. Ja. Alltså inte på det sättet som har kommit fram på senare tid, utan vad skönt. Ursprungs. Betygsätt folkagrisaktiviteten. Fyra. Och pest- och kolakyrkogårdsaktiviteten. Ja, jag tycker det är ändå en stark trea. Men ändå sämre? Ja, lite. Ja. Okay. Lite sämre. Okej. Okay. Ja, det var sista gången jag hade en aktivitet. Jag lägger in en konstnärlig bild i min vlogg med mäktig musik. Är du med? Gör det. Och så ett snabbt klipp till världens bästa fik nu på Kristins konditori. För där tyckte jag kände doften ända bort ifrån Östra Karlshamn. Doften av saffran. Och här är den. Dagens första lussekatt. Ja, då är vi på väg hem då, pojkar. Ja. Efter en liten turnéutflykt till Karlshamn. Jävla trevligt alltså. Ja, mycket trevligt. Där vi har spelat in grejer som än så länge är så hemliga tyvärr så att vi inte kan visa dem. Jag kastade ju in ett litet klipp där från ett ställe där vi var hälsa på. Det är helt okommenterat alldeles nyss. Bara pop, en bild tagen uppifrån, snett ner, om ni förstår vad jag menar. Så kanske någon, ja, kanske någon kan lista ut vad det är vi gör, men förmodligen inte. David har hand om trivseln i vårt gäng. Han är ansvarig för trivseln och hittills... Hur tycker du det har gått? Va? Hur har det gått med trivseln, ambassadörandet? Jag tycker vi har väl trevligt, eller? Ja, vi har trevligt. Mycket tack för mig, skulle jag säga. Älskar att du hade doftljus i bilen. Ja, och en liten ostbricka, och den smakar bra. Ja, och de här skurna primörerna du hade. Ja. Idag blir det en kombinerad lunch-kvällsmat på det här stället. Betyder det att man äter dubbelt? Nej, men vi har inte käkat något sedan klockan 9 i morse. Nu är klockan 17.01, så att... Dubbelt. Då blir det så. Men själv ska jag ta kyckling. I någon form. Jag med. Ja. Välkomna till hissen igen. Det är dag 3 för roadtripen. Det är lite oklart om man kan kalla det en roadtrip när man är borta 2 dagar och hemma en dag. Men jag skiter det och gör det i alla fall. Ja, igår var det i alla fall i allra högsta grad en roadtrip. Och i förrgår. Och i förrgår så hoppade vi in i Gränna. Jag ville inte. Mina kamrater tvingade mig. Vi köpte såklart polkagrisar. Igår när inspelningarna, precis inför sista grejen vi skulle göra igår, så tog jag en polkagris. Jag hade blivit varnad. Bit inte. Sug. Bit inte, sug. Jag bet ändå. Och självklart så bet jag bort en halv tand. Vilket betyder att dagens inspelning, som gudskelov faktiskt blev framflyttad till 17, gör att jag får tid att hinna gå till tandläkaren. De hade en tid och jag är på väg dit nu. Men det kommer bli dyrt. Men ni kommer inte se att jag tycker att det är dyrt. Jag kommer filma mig när de säger priset. Och ni kommer inte med en min märka att jag tycker att det här är rejält jävla bortkastade idiotpengar för att jag åt en polkagris. Just det, det är till Malin jag ska. Vad tycker du annars om folk som tvingar andra att äta polkagrisar? Det är fruktansvärt. Eller hur? Borde förbjudas? Njuten. Tack. Är det polkagrisen som är er bästa kund? Ja, så här års är det jättebra. Det är det? Ja. Generellt då, vad har ni tjänat mest pengar på som tandläkare? Risen, kola. Risen. Risen. Risen är bra. Risen är ju, den är ju grym alltså. Mm. Ja.
Men folkagrisen är inte långt därefter, kan jag garantera er. För den är lömsk, den jäken. Okej, okay. Kära vänner. Det gick inget bra. Fan, jag skakar till och med. Det gick inget bra. Jag kunde inte leverera en fullgod munupplevelse. Vi var tvungna att avbryta. Dessvärre. Ja, du ska få en leksak i alla fall. För att jag kämpade på. För att du kämpade. Ja, vad snäll du är. Du vill ha en liten krabba. Jag tar en liten fisk. Ja, titta. Nu blev du glad. Fisk. Nu blev jag glad. Hade jag fått den innan kanske jag hade kunnat göra det här utan att leverera en dålig munupplevelse. Jag kämpade på. Vi har i alla fall gjort en temporär lagning. Ja, det här blir kanon. Och så ska vi ta en ny tid. Ja. Och då ska jag medicinera ner mig till stenåldersnivå. Ja, precis. Och sen, det är inte det att jag är rädd för tandläkaren. Det är bara att jag tycker att det är lite obehagligt. Ja. Behövde inte betala. Därför att det här blev ingenting. Så jag betalar nästa gång när vi gör det på riktigt istället. Fraktfiasko är väl ett ord man kommer att tänka på. David? Ja? Det var flera timmar till sen vi sågs. Ja. David? Ja? Har du saknat mig? Oh ja. Men jag har kollat på dig hela dagen. Har du? Ja. Ja, du har filmat hittills. Jag är lite mosig i det faktiskt. Måste jag tillstå. Det här är ju tredje lilla piloten vi gör nu. Ja. Och du känner dig mosig i huvudet. Det tycker jag känns så där. Mm. Ja, tack. Då är vi klara. Med den tredje piloten på tre dagar. Vad känner du? Jag känner att vi har gjort tre bra grejer. Ja. Ja, det känns jättespännande. Ja. Vad säger du, Mr. Njögi? Sådär. Nej, men det var jättekul att vara hemma hos den här superhemliga personen som har varit hemma. Slutfest för pilotinspelningarna. Här sitter vi nu. Vilka jävla gäng vi är, va? Tre piloter på tre dagar. Ja. Har det hänt någon gång? Nej, inte för mig i alla fall. Jag har aldrig gjort en pilot på tre dagar, men inte tre piloter på tre dagar. Nej. Jag ser det som att jobbet börjar ju nu. Ja. Det är ju sant. Nu har jag gjort mitt. Nu lämnar jag bara över. Nu lämnar jag bara över till er. Redigera ihop det här nu. Lycka till. Tack. Men slutfest har vi i alla fall, va? Många julfest, vi har slutfest. Skål. Skål.